Lars Leijonborg avgår. Lars Leijonborg avgår. Är ni med? Är du med, Dennis? Jag är också med. Okej. 1, 2, 3, 4. Gör och Dennis, let's make it happen. Jag rappar bättre än Michael Jackson. Yeah, palt med lingonsylta. Hoppa på bitet som en jävla hoppskylta. Yeah, vi går båda på Framnäs. Vi röker bara bra hash. Med talang en bach. Bor i skogen, det är ändå lars. Kort om ditt grejer, de är de bästa. Tillräckligt för att sänka de flesta. Men vi kan bli högre än Öjeby kyrka. Här kommer refrängen, så Dennis ska ni dyrka. Dennis ska ni dyrka. Yeah. Dennis ska ni dyrka. Vers nummer 2, är du på? Hjärta av guld och ballar av stål. Bitet låter fan inte illa. Dennis är ju nästan ditt illa. Musikaliteten går inte att toppa. Bitrap flow går inte att stoppa. Shit, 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 vi har skapat en hit som slår hårdare än ett jävla trumkit. För varje lyssning får vi ett fan. Här kommer refrängen, bang, bang, bang. Den är över, det är tid för mingel. Håll ögonen öppna för nästa singel. Åh, oh, oh, yeah. Oh. Mm. Oh.